gula kulorna är då 16 kilos. De gröna är 24 kilo. Minus 90, man väger under 90 kilo. Några av de här killarna har varit med och tävlat flera gånger. Det är en fantastisk utveckling under det år som har varit. Kettlebellträning och när man kommer in på sportlyften ger en allmän fysik som stärker allt ifrån kondition, muskeluthållighet, styrka. Framförallt är det en disciplin som ger handben utan dess like. Alma tiden har gått iväg.
valt att lägga upp det så att vi var i viktklass när det kom upp.